Sådär, man har en hastighet på 20km timmen. Hur långt hinner man då på 2 timmar? Ja, varje timme så hinner man 20km så på 2 timmar så hinner man 40km. Det kan man räkna som 2 multiplicerat med 20 är lika med 40. Så svar. Man hinner 40km på 2 timmar.